Små. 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 Kärlek. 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 Hoppas. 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 Av. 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 Frånvarande. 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 Träffa. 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 Ägg. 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 Axel. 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 Smutsig. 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 Stå. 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 Små. Små. Kärlek. Kärlek. Hoppas. Hoppas. Av. Av. Frånvarande. Frånvarande. Träffa. Träffa. Ägg. Ägg. Axel. Axel. Smutsig. Smutsig. Stå. Stå. Kjol. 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 Dröm. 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 Björn. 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 Stol. Stol. Stol.
Stol. Följ. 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 Byta. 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 Säker. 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 Grå. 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 Sova. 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 Familj. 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 Kjol. Kjol. Dröm. Dröm. Björn. Björn. Stol. Stol. Följ. Följ. Byta. Byta. Säker. Säker. Grå. Grå. Sova. Sova. Familj. Familj. Penna. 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 Ringa. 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 Sluta. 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 Tå. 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 Strumpor. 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 Bra. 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 Socker. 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 Lila. Lila.
Lilla. Lilla. Tjock. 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 Gå. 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 Penna. Penna. Ringa. Ringa. Sluta. Sluta. Tå. Tå. Strumpor. Strumpor. Bra. Bra. Socker. Socker. Lilla. Lilla. Tjock. Tjock. Gå. Gå. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ge. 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 Fläsk. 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 Cykel. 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 Farbror. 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 Sjunga. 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 Kort. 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 Tallrik. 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 Känsla. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Ha på sig. Ha på sig. Ge. Ge. Fläsk.
Fläsk. Cykel. Cykel. Farbror. Farbror. Sjunga. Sjunga. Kort. Kort. Tallrik. Tallrik. Känsla. Känsla. Stanna kvar. Stanna kvar. Oroa. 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 Frukost. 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 Middag. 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 Tvätta. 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 Kör. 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 Ansikte. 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 Får. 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 Skrivbord. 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 Tärningar. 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 Dun. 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 Oroa. Oroa. Frukost. Frukost. Middag. Middag. Tvätta. Tvätta. Kör. Kör. Ansikte. Ansikte. Får. Får. Skrivbord. Skrivbord. Tärningar. Tärningar. Dun. Dun.
bakåt, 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 skära, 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 skära. Hård, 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 kök, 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 kök. Fotboll, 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 sväng, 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 sväng. Fisk, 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 rik, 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 rik. Peppar, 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 lim, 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 lim. Bakåt, bakåt, skära, skära, hård, hård, kök, kök. Fotboll, fotboll, sväng, sväng, fisk, fisk, rik, rik. Peppar, peppar, lim, lim, hoppa, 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 hoppa. Nötkött, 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 nötkött. Klassrum, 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 klassrum. Nacke, nacke, nacke,
Nacke. Vänta. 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 Måla. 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 Förstå. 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 Vår. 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 Promenad. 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 Resten. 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 Hoppa. Hoppa. Nötkött. Nötkött. Klassrum. Klassrum. Nacke. Nacke. Vänta. Vänta. Måla. Måla. Förstå. Förstå. Vår. Vår. Promenad. Promenad. Resten. Resten. Säga. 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 Öra. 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 Mun. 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 Lära. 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 Dansa. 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 Kock. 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 Köpa. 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 Räkna. Räkna.
Räkna. Räkna. Bröd. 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 Anka. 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 Säga. Säga. Öra. Öra. Mun. Mun. Lära. Lära. Dansa. Dansa. Kock. Kock. Köpa. Köpa. Räkna. Räkna. Bröd. Bröd. Anka. Anka. Känna. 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 Läsa. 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 Fånga. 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 Armbåge. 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 Hacka. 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 Snabb. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Fattig. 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 Gul. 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 Dryck. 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 Känna. Känna. Läsa. Läsa. Fånga.
Fånga. Armbåge. Armbåge. Hacka. Hacka. Snabb. Snabb. Ring upp. Ring upp. Fattig. Fattig. Gul. Gul. Dryck. Dryck. Stövlar. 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 Plocka. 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 Bok. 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 Sylt. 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 Långsam. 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 Tå. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Fråga. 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 Svag. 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 Besök. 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 Stövlar. Stövlar. Plocka. Plocka. Bok. Bok. Sylt. Sylt. Långsam. Långsam. Tå. Tå. Njut av. Njut av. Fråga. Fråga. Svag. Svag. Besök. Besök.
Stänga. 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 Rör. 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 Leva. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Studie. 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 Tryck. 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 Billig. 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 Spela. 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 Bära. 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 Döda. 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 Stänga. Stänga. Rör. Rör. Leva. Leva. Känna till. Känna till. Studie. Studie. Tryck. Tryck. Billig. Billig. Spela. Spela. Bära. Bära. Döda. Döda. Vatten. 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 Arm. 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 Salt. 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 Vän. Vän. Vän.
Vän. Häftigt. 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 Gammal. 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 Tumme. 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 Godis. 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 Kontrollera. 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 Värma. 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 Vatten. Vatten. Arm. Arm. Salt. Salt. Vän. Vän. Häftigt. Häftigt. Gammal. Gammal. Tumme. Tumme. Godis. Godis. Kontrollera. Kontrollera. Värma. Värma. Fröken. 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 Byxor. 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 På. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Hatt. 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 Dålig. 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 Jobb. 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 Delfin. Delfin.
Delfin. Delfin. Prata. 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 Linjal. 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 Fröken. Fröken. Byxor. Byxor. På. På. Ha sönder. Ha sönder. Hatt. Hatt. Dålig. Dålig. Jobb. Jobb. Delfin. Delfin. Prata. Prata. Linjal. Linjal. Valp. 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 Uppsättning. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Sälja. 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 Ursäkt. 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 Blåsigt. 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 Stark. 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 Lätt. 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 Läkare. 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 Springa. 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 Valp. Valp. Uppsättning. Uppsättning. Tycka om.
Tycka om. Sälja. Sälja. Ursäkt. Ursäkt. Blåsigt. Blåsigt. Stark. Stark. Lätt. Lätt. Läkare. Läkare. Springa. Springa. Äta. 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 Hund. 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 Väder. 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 Ha. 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 Röd. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Sjuksköterska. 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 Suddgummi. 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 Prova. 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 Nu. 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 Äta. Äta. Hund. Hund. Väder. Väder. Ha. Ha. Röd. Röd. Ha kvar. Ha kvar. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Suddgummi. Suddgummi. Prova. Prova. Nu. Nu.
Klocka. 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 Törstig. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Baka. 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 Börja. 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 Avsluta. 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 Tror. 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 Hungrig. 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 Djur. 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 Tand. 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 Klocka. Klocka. Törstig. Törstig. Lära sig. Lära sig. Baka. Baka. Börja. Börja. Avsluta. Avsluta. Tror. Tror. Hungrig. Hungrig. Djur. Djur. Tand. Tand. Brun. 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 Tillbaka. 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 Mage. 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 Elefant. Elefant. Elefant.
Elefant. Vilja. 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 Groda. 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 Ner. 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 Anteckningsbok. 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 Lyssna. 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 Steka. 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 Brun. Brun. Tillbaka. Tillbaka. Mage. Mage. Elefant. Elefant. Vilja. Vilja. Groda. Groda. Ner. Ner. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Lyssna. Lyssna. Steka. Steka. Förlåt. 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 Lycklig. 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 Golv. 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 Farfar. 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 Get. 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 Dö. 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 Jacka. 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 Bära. Bära.
Bära. Bära. Lärare. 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 Mjölk. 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 Förlåt. Förlåt. Lycklig. Lycklig. Golv. Golv. Farfar. Farfar. Get. Get. Dö. Dö. Jacka. Jacka. Bära. Bära. Lärare. Lärare. Mjölk. Mjölk. Gris. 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 Runda. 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 Komma. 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 Tidigt. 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 Slips. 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 Stor. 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 Bakom. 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 Lektion. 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 Närvarande. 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 Sätta. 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 Gris. Gris. Runda. Runda. Komma.
komma tidigt tidigt slips slips stor stor bakom bakom lektion lektion närvarande närvarande sätta sätta göra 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 mat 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 sjuk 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 ben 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 hitta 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 molning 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 knä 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 beröm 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 varm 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 blåsa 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 göra göra mat mat sjuk sjuk ben ben hitta hitta molning molning knä knä beröm beröm varm varm blåsa blåsa
Skratt. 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 Falla. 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 Gryta. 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 Runt. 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 Tacka. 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 Grön. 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 Väska. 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 Mormor. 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 Orm. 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 Myra. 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 Skratt. Skratt. Falla. Falla. Gryta. Gryta. Runt. Runt. Tacka. Tacka. Grön. Grön. Väska. Väska. Mormor. Mormor. Orm. Orm. Myra. Myra. Dra. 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 Skicka. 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 Dotter. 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 Tala. Tala. Tala.
Tala. Mus. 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 Sitta. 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 Svart. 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 Arbete. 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 Behöver. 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 Växa. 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 Dra. Dra. Skicka. Skicka. Dotter. Dotter. Tala. Tala. Mus. Mus. Sitta. Sitta. Svart. Svart. Arbete. Arbete. Behöver. Behöver. Växa. Växa. Se. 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 Studerande. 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 Trevlig. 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 Ut. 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 Våt. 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 Kläder. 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 Efter. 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 Kolla på. Kolla på.
Kolla på. Kolla på. Söt. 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 Ljuv. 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 Se. Studerande. Studerande. Trevlig. Trevlig. Ut. Ut. Våt. Våt. Kläder. Kläder. Efter. Efter. Kolla på. Kolla på. Söt. Söt. Ljuv. Ljuv. Fylla. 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 Låna. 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 Snabbt. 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 Kyckling. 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 Dyr. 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 Betala. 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 Leende. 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 Ensam. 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 Borsta. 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 Färg. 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 Fylla. Fylla. Låna. Låna. Snabbt.
snabbt. Kyckling. Kyckling. Dyr. Dyr. Betala. Betala. Leende. Leende. Ensam. Ensam. Borsta. Borsta. Färg. Färg. Bröst. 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 Passera. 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 Skriva. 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 Blå. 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 Häst. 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 Hjälp. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Inbjudan. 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 Kniv. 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 Hög. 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 Bröst. Bröst. Passera. Passera. Skriva. Skriva. Blå. Blå. Häst. Häst. Hjälp. Hjälp. Tvärs över. Tvärs över. Inbjudan. Inbjudan. Kniv. Kniv. Hög. Hög.
svår, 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 håll, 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 håll. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Polis. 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 Anlända. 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 Höger. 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 Kall. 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 Gråta. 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 Ledsen. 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 Mor. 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 Svår. Svår. Håll. Håll. Skaffa sig. Skaffa sig. Polis. Polis. Anlända. Anlända. Höger. Höger. Kall. Kall. Gråta. Gråta. Ledsen. Ledsen. Mor. Mor. Simma. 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 Arg. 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 Bra. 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 Tandläkare. Tandläkare. Tandläkare.
Tandläkare. Skjorta. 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 Ung. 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 Skrika. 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 När. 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 Vegetabiliska. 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 Gaffel. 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 Simma. Simma. Arg. Arg. Bra. Bra. Tandläkare. Tandläkare. Skjorta. Skjorta. Ung. Ung. Skrika. Skrika. När. När. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Gaffel. Gaffel. Igen. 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 Fot. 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 Potatis. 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 Näsa. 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 Låg. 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 Ful. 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 Mycket. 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 Kropp. Kropp.
kropp, kropp, start, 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 rena, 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 igen, igen, fot, fot, potatis, potatis, näsa, näsa, låg, låg, ful, ful, mycket, mycket, kropp, kropp, start, start, rena, rena, flyga, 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 moster, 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 torr, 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 både, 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 sax, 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 hata, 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 räv, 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 brorsan, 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 skön, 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 koka upp, koka upp, koka upp, koka upp, flyga, flyga, moster, moster, torr,
Torr. Både. Både. Sax. Sax. Hata. Hata. Räv. Räv. Brorsan. Brorsan. Skön. Skön. Koka upp. Koka upp. Lång. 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 Dörr. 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 Öga. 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 Lejon. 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 Öppna. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Blomma. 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 Punkt. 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 Ris. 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 Go. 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 Lång. Lång. Dörr. Dörr. Öga. Öga. Lejon. Lejon. Öppna. Öppna. Använda sig av. Använda sig av. Blomma. Blomma. Punkt. Punkt. Ris. Ris. Gå. Gå.